Eriksson heter jag. Jobbar på Microsoft. Har jobbat med Azure i ett par år nu. Switchade precis över från att jobba som evangelist över till att sitta på marknadssidan egentligen. Och hjälpa kunder och partners att förstå egentligen vad produkterna dels gör för någonting. Och sen lite grann kring prissättningar och grejer, vilket är högst relevant naturligtvis. Nu har vi en timme framför oss. Vi ska prata om Azure och prismodellen. Gå igenom exakt hur vi egentligen tar betalt. Och det har skett en hel del förändringar senaste året kan man säga. Var någon som var med i fjol när jag körde en liknande presentation? En? Yes. Och det är bara positiva saker för er som har förändrats naturligtvis. Då. Och det är det som är intressant med just molnplattformar. Hur förändringarna, när de väl sker så att säga, slår igenom för alla kunder på en gång. Vilket gör att man inte hamnar i några krångliga avtal och så vidare. Hur många har kört någonting på Azure idag? Deployat någonting till Azure? Någon som har gjort det? Nej? Vet alla vad Azure är rakt igenom? Vad allt som är där i? Yes, coolt. Vi tar en snabb recap i alla fall om var vi kommer ifrån. Tittar vi på vad vi gör för någonting just nu från Microsoft som sagt var, så bygger vi upp ohyggligt stora datacenter. Investerar ohyggligt mycket pengar i de här. Och vi delar upp dem i två olika delar egentligen. Dels är det basplattformarna, vilket är Windows Azure egentligen. Det vill säga applikationsplattformen, driftplattformen, där ni kan köra era egna applikationer. Och den andra delen av våra datacenter är egentligen våra egna produkter som erbjuder som tjänster i praktiken. Software as a service kan man säga i slutändan. Vi jobbar stenhårt på att certifiera de här datacenterna och säkerställa att de möter alla möjliga typer av krav som alla typer av verksamheter kan tänkas behöva för att uppfylla då lokala eller regionala eller ännu större krav som existerar då, bland annat inom healthcare eller bank and finance och så vidare. Då. Så det sker en hel del olika investeringar där och det dyker upp nya saker hela tiden. Parallellt med det så jobbar vi ohyggligt mycket på just tillgängligheten av våra tjänster. SLA mot er är ju A och O i praktiken i slutändan när vi tittar på vad vi måste leverera för någonting. Då. Tar vi plattformen rakt igenom så kan man säga att vi delar upp dem i de här olika bitarna. Vi har tre primära tjänster kan man väl säga. I början. Det är compute som är den rena datorkraften, det vill säga de virtuella maskinerna vi kan deploya. Det är storage som är egentligen fysisk free storage jämfört med ett USB-minne i molnet. Och sen då relationell lagring, det vill säga databassidan. Det är våra tre grundtjänster, egentligen de som merparten av alla använder och som gör det också väldigt lätt att beräkna vad kostnaden går ut på i slutändan. Ovanpå de tjänsterna så kan vi använda vilka utvecklingsverktyg och språk som helst vi vill i slutändan. Jag vet att det var en bra session igår kring Node.js bland annat ovanpå Azure. Men annars så är det .NET, Java, POP. Det är bara väldigt väl raka kring hur man bygger sina applikationer i praktiken. Därför att i slutändan, det vi har uppe i molnet är en vanlig Windows-server. Vilket innebär att allt som går på en Windows-server lokalt kommer också kunna snurra upp i molnet. För att ytterligare hjälpa då utvecklarna egentligen att kunna bygga bra applikationer så har vi en hel bunt med tjänster och det är den nedre delen här egentligen i slutändan då. Servicebussen, Clemens Vasters, körde en session igår, han kommer köra en idag. Vi kommer gå in på vad den gör för någonting i enklare form. Men den kommer kunna agera som ett nav i slutändan i praktiken för att para ihop system eller applikationer. Access control, rättighetsstyrning i slutändan. Hur jobbar vi med federerade identiteter och hela den biten då? Caching har sin motsvarighet i Windows Server. Där heter den Windows Server Caching eller kodnamn Velocity för er som har tittat på det tidigare. Finns också som en tjänst upp i Azure. Vi har en möjlighet att faktiskt ta en virtuell maskin idag och lägga den upp i Azure. Vilket motsvarar en compute-instans i slutändan. Då. Reporting, vi har Reporting Services som kommer att släppas inom kort upp i Azure. Den ligger i en betaform just nu. Man kan provköra den och leka med den och alla de bitarna. Och sen längst till vänster här så ser vi det vi kallar för CDN och det handlar ju egentligen om att vi har stora datacenter på några fysiska lokationer runt om i världen. Men hur säkerställer vi att datat hamnar närmare slutkonsumenterna? Jo, genom att ha cache-noder som ligger utspridda då runt om i världen. Och vi kommer komma in på den lite snabbt sen också. Så det ska inte vara några krångligheter egentligen tror jag, att inse vad för flora vi har här uppe i alltihopa. Då. Tittar vi på Azure-plattformen, kring vad det egentligen är för någonting, vad tar vi hand om, vad behöver ni göra för någonting och så vidare. Så för er som har sett Azure-dragningen förut så har ni säkert sett den här sliden i dess olika former. Azure är då en platform as a service, det vill säga ni fokuserar på applikationer och data.
Det är det som är ert jobb. Uppgradera applikationen eller förändra databasstrukturer och så vidare. Då. Allt underliggande tar vi hand om egentligen. Patchhantering, se till så att det skalar ut, ta ner lastbalansering och så vidare. Då. Vilket kan jämföras då med den klassiska hostingvärlden, vilket är då infrastructure as a service, där ni får egentligen en virtuell maskin som ni själva måste patchhantera och hela den biten. Sen har vi två ytterligheter. On-premise, egen fysisk server och software as a service med den fulländade tjänsten som många produktbolag vrider åt sitt håll nu. Tänkte vi ska gå in lite på vad som finns inuti plattformen i slutändan. Och tänk oss att vi har en vanlig webblösning. Vi har en användare som håller på att surfa in på den här. Den här webblösningen kopplar upp sig mot en databas. Och det här är en standardlösning. Allt som oftast det som vi tittar på. Det vi ser idag som de flesta lägger upp på Azure så är det här urtypen av en grundlösning egentligen. Det är det som folk deployar upp då. Och det som man får på köpet när man väljer att lägga då, oavsett om det är POP eller ASP.NET och så vidare, en lösning där är ju att vi har skalbarheten inbyggt i plattformen. Och det är det här som är tjusningen med den här typen av lösningar naturligtvis. Vilket innebär i slutändan då att skulle vi få många fler människor som kommer så kommer vi snabbt och enkelt bara genom att uppdatera en konfigurationsfil eller gå in i en portal, öka på antalet instanser för att ta lasten i praktiken. Det vill säga på med fler och fler webbfrontar i slutändan. Och kommer lasten ännu mer, söker vi på ännu mer såna här webbfrontar i praktiken. Då. Och det här är ju inget konstigt, det här är ju inbyggt i själva systemet och det är det här som de flesta vill komma åt egentligen. Då. För att lösa saker och ting på ett enkelt sätt så lägger vi på en lastbalanserare framför det här. För det är oftast det som kan vara ett av kruxen i normala fall. Då. Den finns där på en gång, så direkt när man går från en instans till två instanser på webbfrontarna så börjar vi lastdela. Viktigt att ta med sig när man sitter som applikationsdesigner. För kräver man sticky sessions i någon form, det vill säga om jag går mot en server och startar upp en session så vill jag alltid komma tillbaka till samma server, så har vi det stödet inte idag i plattformen. Utan ni kommer behöva säkerställa att applikationen då kan jobba med en lastbalanserare. Nu har vi caching till exempel som ett hjälpmedel för att lösa upp det här i slutändan som vi kommer in på alldeles strax igen. Då. Annat ord som väldigt många gånger används med framförallt det publika molnet eller moln överhuvudtaget är elasticiteten. Och vad det handlar om är naturligtvis just det här med att kunna skala på eller skala ut med ännu fler instanser. Men också vid vissa givna tidpunkter eller baserat på hur utnyttjandet är på en server så ska vi kunna plocka bort dem. Och det innebär också då att prismässigt så justeras saker och ting hela tiden. Då. Vilket är det som man vill komma åt i slutändan. Tittar vi på elasticiteten, som sagt var, vi kan ställa den tidsmässigt. 8 på morgonen när folk kommer på kontoret, slå på en massa extra instanser. Sen när folk går hem från kontoret, tar ner dem, låter ligga på en eller två instanser satt i responstid för de få som eventuellt behöver komma åt en applikation utanför kontorstid i praktiken. Tillgänglighet är också en sak som är inbyggd. Och det här ställer ju naturligtvis krav på applikationen. Därför att det vi har inbyggt i själva systemet är att om en sån här virtuell maskin, om ni säger att ni ska ha 5 stycken, går ner. Den smäller på något vis, så kommer vi spinna upp en till inom ett par minuter så att ni alltid har 5 stycken som tar lasten. Men det som är intressant utifrån ett utvecklare och applikationsperspektiv är okej, om en sån här går ner, vad gör jag då med min applikation? Har jag några transaktioner som är igång? Har jag tänkt på hur det ska hanteras? Och så vidare. Så det gäller att hålla tungan lite rätt i munnen när man designar saker och ting också. Det här är ju egentligen i sak inga konstiga mönster som ni som utvecklare måste ta hänsyn till, utan det är, man kan säga så här, designar man för det här generellt sett så har man det igen det oavsett var man deployar. Förtjusningen är ju att en lösning som fungerar uppe på Azure fungerar lika bra på en vanlig installerad Windows server i slutändan. Så det är inget tokigt att tänka på de bitarna. Slutligen så har vi replikering och det gäller framförallt data det här läget då. Det vill säga, använder man databasen eller disk storage så replikerar vi allt det här till 3 kopior. Vilket innebär att vi har en failover-hantering. Skulle den här databasinstansen som vi kör mot går ner så kommer vi på en gång vrida över och gå mot en av de andra och spinna upp en tredje kopia vid sidan om. Så det finns alltid 3 kopior, eller 2 i alla fall, och en som är under uppbyggnad av ert data i datacentren. Och varför tog jag upp det här då? Jo, för det här är ganska centralt egentligen när man börjar titta på prisbilden så att man börjar jämföra rätt saker. Därför att
min erfarenhet är att väldigt många gånger när man sitter ner med en partner eller en kund eller någonting sånt och börjar räkna, så i det första skedet så kan man väldigt många gånger säga att det där kan jag göra billigare själv. Men när vi väl börjar addera på de här tjänsterna runt omkring så blir prisbilden oftast radikalt annorlunda, vilket gör att det här är oftast då en plattform som är radikalt mycket billigare än vad man skulle kunna få tag på annars då i slutändan. Prissättningen då, hur fungerar saker och ting? Jo, om vi tittar på de grundläggande koncepten. Azure är en service, det vill säga en tjänst som vi erbjuder till allt och alla. Vem som helst kan komma och signa upp. Sen så har vi säkert något finstilt som säger att vi kan ta bort människor om de gör någonting som inte är riktigt i linje med våra etiska regler, men det är en annan femma. Alla licenser på Microsoft-produkter ingår i priset. Det vill säga, använder man databas SQL Azure så behöver man inte ha någon SQL Server-licens och sånt, utan licensen för att använda SQL Server-delen i SQL Azure är inbyggd. Samma sak på de virtuella maskinerna. Använder en webbroll, en workroll eller skickar upp en egen Windows Server 2008 R2 virtuell hårddisk och lägger det uppe som en så kallad VM-roll idag. Då finns licensen med, det är inbakat i paketeringen, vilket gör det här ohyggligt mycket lättare naturligtvis. Baserat på att tjänsterna vi lägger upp i Azure kan använda då bara interna människor på ett företag eller bara mot den publika världen. Då. Och sett utifrån hur vår licenshantering fungerar i normala fall, om du sitter med en egen server, så ser vi skillnad då på, är det här någon som är anställd i företaget eller är det en extern individ? Grundprincipen är, du betalar för det du använder, punkt. Finns ingen initial kostnad. Skapar du ett konto hos oss på Azure så kostar det ingenting. Och inte förrän du har skickat upp någonting, data eller kod eller någonting liknande, så börjar det ticka på. Plockar du bort det så fortsätter ingenting att kosta. Vilket naturligtvis i slutändan är precis det man vill komma åt. Man vill ha en OPEX, det vill säga mina operationella kostnader är det enda som räknas. Inga kapitalinvesteringar överhuvudtaget. Och det här gör ju egentligen då att tittar vi på vad finanschefer, ekonomichefer drivs av idag, så är det just den här biten med att kunna egentligen veta vad kostar saker och ting konstant löpande hela tiden istället för att ta en stor investering, hoppas på att det betalar sig. Kanske många gånger överinvestera i hårdvara för att kunna ta en peak, vilket sett över tiden inte är en bra totalkostnadsanalys. Monthly billing. Som sagt var, vi räknar samman vad du har konsumerat en gång i månaden och så skickar vi en faktura, alternativt debiterat kreditkort eller drar av det från vårt volymlicensavtal egentligen då, det beloppet som man har förbrukat. Går vi då ner och börjar titta på de respektive olika tjänsterna då, så compute är ju ordet vi använder där uppe. Jämför det med en virtuell maskin, en server som ni kan deploya kod på. Det är grundprincipen. Den finns i några olika klädstorlekar, där vi ser då att X-mål är shared, vilket innebär egentligen då att man är flera stycken som delar på en core, så att säga. Så CPU:n är core i det här läget. På alla andra 1, 2, 4, 8 core som står på small, medium, large, X-large, så har man en dedikerad core. Det vill säga, det finns ingen annan som är inne och kör på den coren och så vidare. Vilket innebär att här kan man faktiskt jämföra då med en riktig fysisk server i slutändan. Vi ser minnet, och det är primärminnet som är åtkomligt för er att köra i den här virtuella maskinen. Vilket också är då någon aspekt man får tänka på i slutändan. Okej, här sitter jag med en server. Klarar jag av att ta emot den här stora filen, parsa den och så vidare baserat på minnesbiten, eller behöver jag större bitar? Storage innebär egentligen, vad ska vi jämföra med? Det är den lokala diskytan som finns på servern. Typexempel är att ni bygger en webblösning. Någon postar upp ett Excel-ark som ska parsas och sen stoppas ner i en databas. Det där Excel-arket behöver många gånger mellanlagas någonstans. Man lägger ner det på disken eller någonting liknande lokalt. Och då har vi storleken på den lokala disken. Viktigt att komma ihåg i det här läget är att som vi såg så kunde ju instanser bara gå ner, eller vi kan ta dem upp och ner om vartannat. Den storage vi ser här är inte persistent över tiden. Utan i samma läge som en sån här server eller virtuell maskin går ner, så är det här datat bortblåst. Finns ingenstans. Så det här är verkligen för temporär lagring, men det finns ju ett behov av att kunna göra det naturligtvis. Sen ser vi bandbreddsutnyttjandet, och det här innebär i slutändan då att behöver man bra mycket last så kommer utnyttjandegraden, möjligheterna till det, att egentligen ackumuleras ihop.
så har jag 10 stycken såna här, så får jag då 8000 egentligen då megabit som jag kan jobba med i det läget då. Så att vi slår samman den totala biten då. Så ju fler instanser du har, ju mer kommer du kunna köra. Sen om vi tittar här, så är själva räkningen som så att priset på en sån här virtuell maskin bygger på priset på, eller egentligen antalet cores då. Vi har ett basvärde som är småinstansen, det vill säga en core 12 cent i timmen. Och det är för varje påbörjad vad ska vi säga, dygnstimme. Så startar jag någonting 10 i 11 och avslutar en 10 över 11, så har jag påbörjat 2 timmar, vilket innebär att jag debiteras 2 timmar i slutändan. Och det här innebär att vi får då bortåt här en faktor om antalet cores, det vill säga 8 gånger 12 är 96 cent i timmen. Och det är ju därför som det blir så himla intressant att bara titta på elasticiteten, det vill säga sett över dygnets timmar så bör man fundera på hur många har jag igång hela tiden, för att där ligger en stor del av möjlig potentiell kostnadsbesparing i alla fall i slutändan. Bara för att förtydliga då, när man ser sina fakturor så kan det vara lite förvirrande om man inte har koll på att just småinstansen, det är den, vad vill säga, det mätetalet vi utgår ifrån. Och sen så har vi en faktor på det här då, där vi omräknar saker och ting. Så på fakturan så står det antalet småltimmar som är förbrukade. Har vi bara x-large-instanser så kommer det hela tiden bara som så att man får dela med 8 för att se hur många timmar har den här instansen varit uppe och kört. Så det är ingen konstigt i sak, utan det är snarare för att underlätta saker och ting. Och det hänger också starkt ihop med de olika paketerade erbjudanden vi har, där man köper en klump av resurser, där allting är basfaktorn småltimmar. Om vi då försöker omvandla det här lite grann till mer svenska kronor och se var vi landar någonstans. Så 12 cent i timmen. Här har jag räknat på 7 kronor på en US-dollar. Lite högt idag kanske, men det pendlar ju lite grann. För er som sitter och tar kort just nu, PowerPointen kommer att finnas senare, så ni kommer att kunna ta den från webben efteråt och sitta och latcha med. Men ni får hemskt gärna ta kort också naturligtvis. Men det vi kan konstatera här är att okej, vi har per timme, per dag, per månad, per år, och då ser vi var vi landar någonstans i slutändan på de här olika CPU-kursen i slutändan. Det mätetalet som vi använder i antalet timmar är 730,5 timme i månaden. Det är så vi räknar ut egentligen, så vi har ett genomsnittligt månadsvärde där, som det här tickar på. Men det är bara för att ge en indikation på okej, var landar vi i slutändan om vi tittar på det här då. Då kommer vi raskt in på första grundregeln när ni designar lösningar i Azure egentligen. Försök att hålla nere storleken på instansen, om möjligt. Om ni kan sitta som arkitekt och designa en lösning, försök att hålla nere den. Därför att med tanke på att vi räknar antalet cores gånger priset om 12 cent så att säga, per timme, så innebär det att 8 stycken små instanser kostar precis lika mycket som en extra large instans. Så på fakturan blir det samma sak. Grejen är den, kör vi en webbsajt på en X-large och så behöver vi försöka reducera någonting där på natten, så stänger vi ner den där, då har vi ju ingenting som svarar överhuvudtaget. Men om vi har 8 stycken små webbsajter uppe som ligger parallellt, så kan vi i praktiken ta bort 7/8 av det här nattetid där vi har lite last. Och då kan man ju snabbt med huvudräkning inse att kostnadsbesparingen kan bli ohyggligt stor i det här läget. Och det är det här som är finessen just med elasticiteten, som egentligen är generiskt kan man säga, för hur vi ser på, eller vi ser, hur definitionen på cloud computing är. Och det är exakt det här vi använder när vi tittar på vårt privata moln. För er som har varit på några privata molnsessioner så ser vi ju då att Windows Server 8 i kombination med System Center erbjuder faktiskt möjligheten att köra det här stuket helt automatiserat också då, fast på en egen infrastruktur istället för i det publika molnet. SQL Azure har faktiskt genomgått en radikal förändring om vi går ett år tillbaka i tiden. Det såg helt annorlunda ut då. Då hade vi fixat priser, vi hade ingen dynamik överhuvudtaget i prissättningen. Vid den tidpunkten så var minsta storleken på en databas 1 gigabyte. Nu är vi nere på att minsta databasen är, så att säga, vi tar betalt upp till 100 megabyte och så vidare då. Så vi har gjort en hel del förändringar kring möjligheterna att kunna styra databaserna då. Så nu har vi egentligen block kan man säga då, om 1 till 10, 10 till 50 och 50 till 150, där priserna är lite olika då. Men vi lägger på, så har du
en 55 gig stor databas, så tar vi betalt för 55 gig, inte för ett block upp till 100 gig eller någonting liknande som var då det vi gjorde förut. Vilket tar med sig, priserna är som sagt var att vi replikerar datat. Du har en failover-hanterad SQL-lösning för det här priset. Och börjar man titta på och sätta upp det i själv och så vidare då, så det blir rätt annorlunda prisbilder kan man säga. Vi kommer sen komma in på exempel där ni kommer att se hur den här prisjusteringen har slagit egentligen senaste året. Som är ohyggligt positivt för er. Viktigt att komma ihåg också är ju att databasstorleken är, vad ska vi säga, de objekt som ni skapar i databasen, det vill säga loggade procedurer, tabeller, storleken på det metadatat egentligen plus det faktiska datat. Transaktionsloggar och så vidare, nej, det räknas inte in i storleken. Utan det är någonting som vi sköter om vid sidan om. Och viktigt att säga naturligtvis att vi hanterar trunkeringar av transaktionsloggar och så vidare. Vi ser till så att det där är upp och snurrar optimalt. Windows Azure Storage. USB-disken i molnet, också replikerade tre kopior. Här har vi också justerat prisbilden något och kommit in med, vad ska vi säga, en volymlicensvariant jämfört med för ett år sedan. Nu tar vi då 12,5 cent per gigabyte och månad. Men vi räknar av det här på dagsbasis kan man säga. Så i praktiken kan man säga då 12,5 cent dividerat på 30 dagar. Och sen så tar man det gånger storleken på datat som man har varje dag. Och så adderar vi ihop det här. Vilket gör att har ni en enda dag som ni har 100 gigabyte där uppe, så kommer ni att betala för 100 gigabyte under en enda dag. Och sen så finns det ingen mer kostnad. Så det är inte så att vi, vad vill säga, tittar på piken och avrundar över hela månaden eller någonting i den stilen. När det gäller Windows Azure Storage så tillkommer en kostnad sen på antalet anrop mot den här. Windows Azure Storage är ju i praktiken en resttjänst. Vi har exponerat API:er in mot den som ni kan jobba mot direkt. Och för varje läsning eller skrivning som ni gör på ett objekt i den här databasen så blir det en liten tick i boxen för transaktioner. Och så summeras det här ihop i slutändan. Då brukar jag vända ordning på en gång och tänka så här, okej, okay, det här känns jätteläskigt. För om jag skriver jättemycket så kommer det här bli en jättestor kostnad. I sak, ja. Men den är förhållandevis försumbar, den här kostnaden. För en normal lösning skriver inte så hyggligt mycket mot den här. Och genom några små enkla grejer som att cacha datat på en webbserver till exempel. Om man har bildbanken liggandes ute i storage så kommer ju inte transaktionerna bli speciellt mycket i slutändan. Fråga där? Exakt. Frågan var alltså om det är kostnadsfritt att skicka upp data till den, och det är det. Och det är kostnadsfritt att skicka upp data till alla tjänster i Azure. Vi kommer tillbaka till trafikkostnaden så småningom, men det är helt korrekt. Men det går att designa bort sig, som sagt var. Tittar vi på att designa lösningar, men du tänker så att man lägger någon form av logg i den här, där man pumpar ut tusentals rader loggdata i sekunden, då kan man ganska raskt inse att ja, det här kommer att kosta ohyggligt mycket pengar om man bygger den typen av lösning. Mycket smartare i det läget att försöka dela upp det, jobba med en SQL-databas, pumpa in data där. Därför att skillnaden på Azure Storage mot SQL Azure är att i SQL Azure bryr oss inte om transaktionerna. Utan SQL Azure betalar för storleken på databasen, kan köra hur många transaktioner som helst. I Storage så har vi då en modell där du betalar för transaktioner. Vilket innebär att behöver du trycka ner mycket, så lägg det först i SQL-databasen, ta ut en stor chunk med data därifrån och stoppa in det, så får du en transaktion ner i storage egentligen. Så det finns sådana här små mönster som man kan tänka på i slutändan då. Har man sedan stora volymer data, det vill säga om man är ett större företag som vill lägga upp all backup och så vidare, så kan det bli ganska stora datamängder i slutändan. Då så har vi rabattsatsen som kickar in ganska fort, vilket naturligtvis gör det till en bra variant av backup-lagring i slutändan. Och vi ser, tittar vi på kundsidan så ser vi ett ökat intresse kring det här, för det här är ohyggligt mycket billigare och ohyggligt mycket enklare att jobba med än om vi skulle bygga upp en egen infrastruktur för att ta hand om det där. Det här som, tittar vi på Windows Server 8 också, så har vi faktiskt kommunicerat ut det att vi kommer att komma så småningom med en inbyggd backup-lösning, det vill säga om man med storage i Windows Server 8 så kommer man kunna slå på lägg backupen i Azure. Så ni får den inbyggd. Yes. Ja. Mm. Transaktionen mot Azure Storage kostar alltid, oavsett var du kommer ifrån. Ja.
Det vill säga du får en transaktion tick in i box. Ja. Ja, fast det blir ju, om du kan gruppera ihop 1000 och ta dem om 100 000 istället, så får du, så det blir stor skillnad då. Men annars, vi kan ta den på en gång. Datatrafiken, vi kommer att återkomma till den. Vi tar betalt för all utgående trafik, det vill säga om någon surfar in på en webbsajt och ni skickar ner bilder och HTML-kod till dem, då är det storleken på det datat som vi tar betalt för datatrafikmässigt. Om ni skjuter en fråga från er webbserver ner i SQL-databasen och hämtar upp 100 GB data, så kostar det ingenting så länge inom samma datacenter. Det vill säga, börjar ni jobba med webbserver som står utspridda över hela världen i alla olika datacenter, då kommer ni få en bandbreddskostnad i slutändan mellan er SQL-databas eller storage eller en annan server. Egentligen, så fort ni kommunicerar utanför, lite lätt förenklat, brandväggen i våra datacenter, då vill vi ha betalt för bandbreddskostnad. Men så länge det är inom, så blir det ingen kostnad överhuvudtaget. Men transaktionerna mäts alltid, oavsett var anropet kommer från i slutändan. Azure Storage sen delas upp i fyra olika kategorier egentligen. Det är blob, det är table, det är queue och det är drive. Blob, ja, ser det som en stor blob, inte speciellt konstigt, som man kan jobba med. Drive gör det möjligt för er att mounta en blob egentligen i slutändan, så ni får en drive upp i molnet som ni kan läsa och skriva mot. Där räknas inte transaktionerna in däremot, så länge som det datat ni går mot ligger i diskcachen. Så om man börjar läsa på någonting och vårt system har plockat upp det datat så det ligger i cachen, då blir det inga transaktioner mot den. Sen har vi Table, som är våran NoSQL-databas i Azure egentligen. Det vill säga att vi har haft NoSQL i Azure i drygt 2 års tid. Möjlighet att skapa en tabellstruktur, lägga in godtycklig form av data i den här strukturen, vilket naturligtvis är optimalt för vissa typer av lösningar. Det är inte optimalt, även om man kan skapa relationer, att försöka modellera upp en relationsstruktur i table storage. Så det är ingenting vi rekommenderar överhuvudtaget. Queue jämför med en MSMQ-kö. Kanske inte det man kommer att använda framöver. Det finns lägen där det är intressant att jobba med kön naturligtvis i Azure Storage. Men jag tror att med den förändrade licensieringen på servicebussen som vi strax kommer in på, så skulle jag rekommendera att jobba med den istället, för den har andra följdeffekter som är positiva. Annars, SLA på det här är 99,9% upptid för själva tjänsten. Då kommer vi snabbt in på Access Control Service, som bara jobbar med transaktioner, och en transaktion är i praktiken en påloggning. Principen för den här tjänsten är ohyggligt enkel. Det handlar om federerade identiteter och möjligheten att egentligen i sin applikation plocka ur autentisering och auktorisationsmekanismen och förlita sig på någonting annat i praktiken. Så vi har en användare som anropar en app, och det här behöver inte vara en app upp i Azure. Däremot är det väldigt ofta som vi jobbar med den här typen av princip i webblösningar i Azure. Men om vi tittar på Office 365 eller andra typer av applikationer, så är det precis lika applicerbart. Därför att det som vi i praktiken gör är att när man kommer in till appen, så säger vi okej, nu ska du få logga på, kära vän. Vi skickar iväg dig och så får du logga på borta på Access Control Service, eller via Access Control Service på den tjänsten egentligen som du ska logga på. Vi har olika providers, och ni har säkert varit på ohyggligt många olika webbsajter runt omkring där. Det inte är Facebooks sajt, men ni kan logga på med ert Facebook-ID eller Google eller Live ID eller vad det nu är för någonting. Och principen är densamma. Det vill säga, jag förlitar mig på någon annan. Vi har ett trust mellan oss. Det vill säga, jag som har applikationen och den som hanterar påloggningen. Och ACS:en i sin tur kan vi då knyta ihop med till exempel Active Directory eller vilken annan credential store som helst. Och den jobbar bara med helt öppna API. Så här kan ni ha godtycklig applikation byggd på vilken teknik som helst i praktiken, och så länge som du i praktiken har stöd för SAML 1.1 eller 2.0 i din applikation, då kan du jobba med den här. Så du skulle kunna i praktiken ha en Java-applikation som ligger på ett mainframe-system någonstans internt som går via den här och autentiserar. Här buntar vi ihop påloggningarna, 100 000 stycken, kostar 1,99 dollar. Det är bara att just nu så har vi en liten promotion-kampanj på det här. Lite extra pris om man kan tycka på det viset. Kostar ingenting till 1 december i år. Så nu är det fritt fram, tuta och köra och dunka på. Servicebussen då, vad är den bra för? Jo,
Det finns ju lite olika scenarion när vi behöver binda ihop applikationer eller system och så vidare. Då. Och det kan vara antingen att vi har en lösning i Azure som behöver kommunicera med någonting som finns på vårt interna nätverk, någon on-premise-installation. Typexempel för vad som man brukar paketera ihop som en hybridlösning. Så ser ni termen hybridlösning så är det precis det vi menar. Det kan vara någon form av partnerintegration. Typexempel här är väl om man tänker sig Amazon som i sitt utbud av böcker också har en massa lokala bokhandlare med. Och sättet att jacka ihop då deras bokhandelssystem och lagerhållning och få in det i Amazons webbplats bygger ju egentligen på en integration mellan de här två. Där man ska kunna jobba då med servicebussen som ett mellannav för att slippa ett-till-ett-mappningar som blir väldigt krångliga sen om man behöver förändra någonting i slutändan. Utan det blir en proxy på vägen då. Annat typ exempel är vi har byggt en lösning för mobila applikationer där vi kanske har tjänster som ligger uppe i Windows Azure och snurrar. Men vi behöver någon gång ibland komma åt återigen kanske något på insidan. Då kan vi hantera det. Så typexemplet är en klient som behöver prata med någon tjänst eller någonting annat innanför oftast en brandvägg. Då kan vi tunna informationen här vägen. Här har vi förändrat prisbilden ganska radikalt. Ni ska snart få se hur vi räknade ut vad det kostade för ett år sedan. Numera ser det ut så här. Extremt enkelt. 10 000 meddelanden kostar en cent. Och sen så tittar vi på antalet timmar som man är uppkopplad. Det vill säga kopplar en klient och en server upp sig och ligger konstant hela tiden. Det vill säga man går inte upp och lägger ett meddelande och kopplar ner sig utan man ligger konstant uppkopplad. Så räknar vi antalet timmar som någon är uppkopplad och så får vi en faktura på det. Meddelandena räknas om 64K i praktiken. Så det vill säga om jag pumpar upp ett större meddelande 64K så tar vi och rundar av det till närmaste faktor av 64. Det vill säga skickar jag upp ett meddelande som är 128, då blir det två meddelanden i slutändan. Så hyggligt enkel princip för hur vi räknar på vad som egentligen flödar genom systemet. Den har också legat som en promo under en tid just nu. Den kommer att vara gratis fram till 31 maj i år. Och sen så slår egentligen den här prisbilden igenom. Då. Kommer till Azure Caching. Och principen för den är ju i praktiken då, om vi tänker oss en vanlig ASP.NET-lösning så har vi en möjlighet att dela sessioner mellan flera fysiska servrar. Här hjälper i praktiken Windows Azure Caching till att lösa det problemet. I Azure-portalen så går man in och så får man en färdig provider egentligen som man klistrar in i webconfig, vilket egentligen gör att sessionsdatat kommer att hänga ihop över de webbfrontar som man har igång i praktiken. Och då kommer vi förbi det enkla problemet med att i många lägen så har man sticker session krav och här kan vi komma undan från den biten egentligen. Windows Azure Caching fungerar på exakt samma sätt som den caching-mekanismen som ligger på Windows Server. Det är ingen skillnad på dem, vilket innebär att koden fungerar likadant på båda två. Och vi kan trycka in vilken typ av objekt som helst i den här. Behöver vi rättighetsstyra vad man kommer åt i den här cachen? Därför att Windows Azure Caching kan vi använda helt fristående. Det kräver inte att man använder någonting annat. Utan den är också egentligen rest API-er som vi jobbar mot i slutändan. Vilket innebär att vi skulle vid en installation bara kunna ha Windows Azure Caching uppe i Azure. Och sen ha en massa on-premise eller mobila enheter som jobbar mot den. Sen får man naturligtvis fundera på om man kan bygga en smartare lösning än att jobba mot den cachen. Då. Men det är fullt möjligt att jobba så i alla fall. Men i det läget så rättighetsstyrning och åtkomst kan vi då styra via Access Control Service i slutändan. Prisbilden för Azure Caching är ohyggligt enkel. Vi tittar på storleken på en cache, punkt. Och så har vi ett pris per månad för den. Så egentligen så signar man upp och säger jag behöver en 256 megs cache. Och sen så kör man den. Blir cachen full så kommer det egentligen innebära att det objekt som har legat längst utan att bli touchad överhuvudtaget är det som åker ut. Det är så vi hanterar cachen i det läget. Då. Man kan ändra storleken, utöka den, minska ner den och så vidare. Och då använder vi exakt samma princip. Utökar vi den, ja, då kan du fylla på med mer objekt. Drar vi ner den, då kommer vi att kasta ut alla objekt sett utifrån tidshorisonten. Då, att de som inte har blivit touchade på längst tid är de som kommer att åka ut tills man når upp till principen här. Då. Trafik kommer vi tillbaka till. Här har vi faktiskt, om vi tittar sedan ett år tillbaka i tiden, då, gjort två justeringar. Dels så har prisbilden tryckts ner rätt rejält faktiskt, speciellt om vi tittar på våra datacenter borta i Asien.
Men även i Europa så har vi gått ner från 15 cent i timmen till 12 cent. Och dessutom tagit bort prisbilden för bandbreddsutnyttjande ingående. Det vill säga allting man postar upp in i Azure har vi tagit bort. Vilket gör till en rätt stor skillnad i slutändan när man bara tittar på vad man får ut för någonting. Då. Content Delivery Network, det är de här cache-noderna som ligger ut smetade runt om i världen. Vi bygger nya sådana i en ohygglig takt just nu. Och kostnaden för det är egentligen då att vi lägger på transaktionskostnaden. Bandbränslepriset på det är detsamma som för utgående. Så ser det som att vi ställer upp en fysisk maskin lite närmare slutkunden. Det står en i Stockholm bland annat. Vilket innebär att om ni väljer att slå på det här för en webblösning så kommer det ligga en lokal cache av statisk data som bilder och så vidare nere på Stockholmsnoden. Så att när en konsument av er lösning anropar den så kommer saker och ting hämtas från den lokala cache-noden i Stockholm primärt. Vilket naturligtvis sett utifrån tid och så vidare innebär att du behöver inte gå tillbaka till datacentret i Irland, hämta data och skicka hela vägen ner. Vilket ökar responstid och så vidare. Och kostnaden för det är då 10 000 sådana nedladdningar egentligen en cent. Jämför man det här med andra typer av konkurrenter på den här typen av lösning så är det extremt aggressivt prisat. Och någonting som jag faktiskt kan rekommendera er att definitivt slå på. Vi har sett några olika kunder och partner som har slagit på och använt det här. Och deras mätningar, de byggde en ny konsumentwebbsite som skulle lanseras i Sverige. Och när de i praktiken då, det de använde var att de hade en massa XML-data som de kunde paketera ihop som binärblobbar, vilka kunde lagras i CDN-nätverket. Så att när webbklienten då via JavaScript behövde hämta ner lite XML-data för att visualisera det här och koppla ihop det med Bing Maps lokalt så kunde de bara gå mot cache-noderna. Finessen med det här är att då avlastar vi egentligen de fysiska virtuella maskinerna som ligger i datacentret ohyggligt mycket därför att de behöver aldrig svara på och pumpa ut de här bilderna. Så de klarade att hantera i praktiken då i runda slängar 10 000 samtidiga användare på två stycken målinstanser. På grund av att de slog på det här. Och det blir en ganska intressant lösning i det läget. Därför att en småinstans kostar ungefär 650 kronor i månaden. Så för 1300 spänn så hade de en lösning som tog 10 000 samtidiga användare. Okej, nu hade de en lösning som byggde på att de hade klurat på hur de skulle kunna lösa det här. Men det är ändå en aspekt att ta med sig som arkitekt när man sitter och tittar på lösningen. Ah, vänta. Skulle vi på något smart sätt kunna paketera in det och jobba just med CDN-delen i slutändan? Då? För att summera ihop. Vad har vi gjort sedan förra året? Jo, vi tog bort inkommande trafik. Vi ändrade SQL ganska radikalt. Vi förändrade servicebussen. Rätt radikalt också. Vi har minskat ner priset på storage och vi har tryckt ner priset också på datatrafiken i slutändan. Då. Bara för att ge er en liten hint om hur vi räknade på servicebussen för ett år sedan. Vilket var lite roligt naturligtvis. För det fanns en formel i praktiken man kunde titta då. På den tiden så räknade vi det som att för varje sån här enhet som kopplar upp sig via navet så räknade vi det som end connection. Och så räknade vi ut ett vägt medelvärde av samtidiga sådana som uppkopplade. Och det här var egentligen för att om vad ska vi säga, vi hade 1000 stycken enheter som var uppkopplade under en halv sekund styck bara så skulle det inte bli en peak om 1000 enheter utan vi försökte trycka ner det här och platta ut det. Men det blev helt obegripligt i slutändan hur man skulle kunna få ut en kostnadsaspekt på det här. Men det i slutändan innebar i alla fall var ju då det här med att ja, man köpte packar av såna här connections. Och så kunde man fortsätta då titta på den här formen i slutändan. Då. Nu är det mycket enklare. Vi tittar på hur många meddelanden skickar igenom. Punkt. Och så krånglar vi ingenting mer med det. Då. Så det var old version. Men det här är ju byggt ohyggligt mycket på feedback från er. Det vill säga, ni trycker tillbaka till oss och säger vi fattar inte. Vi kan inte använda den här tjänsten för vi kan inte beräkna vad det kostar. Vissa lägen så vissa fick glädjefnatt. Oj, vad billigt det blev. Det trodde vi aldrig. Vissa tyckte att oj, det började kosta jättemycket för de förstod inte riktigt vad de hade byggt för lösning och hur det slog prismässigt. Och här är tjusningen återigen då med det publika målet. Här sitter ni inte bundna i några avtal och så vidare. Utan när vi gör det möjligt så förändrar vi prisbilder och så vidare. Och alla får det på en gång i slutändan. Om vi då går över till vad kostar det egentligen då? Vi försöker titta lite mer praktiskt på att summera ihop de här bitarna då. Som sagt var, bastjänsten nyttjar compute, storage, databas och datatrafiken. Klassisk webbsite, mobil backend eller någonting liknande med lite VCF-tjänster på och så vidare. Klassiskt, här är vi i slutändan. Och prisbilden för ett år sedan såg ut så här. Typlösning,
För att få SLA på 99-95 upptid så krävs det alltid två instanser. Det vill säga, vi garanterar inte upptid om det bara kör en instans av våra compute virtuella maskiner. De två alltid behövs. Så i den här lösningen så är då exemplet som sagt var 650 kronor i månaden för två små instanser. För ett år sedan så kostade en 10 gig SQL-databas 650 kronor i månaden. Datatrafiken på en mindre webbsite, ja, 100 gig i månaden kanske. Fullständigt rimligt om man tittar på lite data som flödar ut och bilder och så vidare. Då landade vi på en total prisbild på ungefär 2000 kronor i månaden. Och det här var för ett år sedan rätt aggressivt om man jämför med den här typen av lösning. Det vill säga, vi har failover på databassidan. Vi har också en redundant lösning med om vi tittar på webbfrontarna också i det här läget. Skulle vi köpa det på klassiskt hostinghotell så var faktorn i vissa lägen nästan 10 gånger högre för motsvarande lösning. I år så har prisbilden sjunkit något. Primärt drivet av att SQL har fått en helt förändrad licensmodell så priset på den har sjunkit till hälften och ner ganska radikalt därmed. Så det är vi nere på samma lösning för 750 kronor i månaden istället. Då, vilket gör det till att okej, nu börjar vi fatta hur saker och ting hänger ihop. Och sättet att räkna är inte krångligare än så här. Det är bara sättet att modellera. Så här mycket kommer jag ha upp och snurra. Då. Sen kan vi naturligtvis göra mer komplexa grejer. Vi har en större lösning där vi kräver mediuminstanser på våra webbfrontar dagtid. Det vill säga från klockan 8 på morgonen till 20 på kvällen. Vi tar halva dygnet. Och sen nattetid så kan vi gå ner på två stycken smål. Därför att det är väldigt få som är med där. Och det här är ju inget konstigt. Det är bara att börja räkna om i timmar och så vidare. Så de här fyra, vi har de hälften av dygnet. 4 gånger 2600 är ju vad totalkostnaden ska vara. Har de upp i 24 timmar om dygnet. Nu har vi upp de halva tiden, bara 12 timmar om dygnet. Så vi delar på två. Då är vi ner på 5 och 2 för dem. Motsvarande för smålinstanserna. Har vi två stycken upp i hela månaden så är det 1300. Vi delar med 2 och 650. Storage. Om genomsnittet på storage är 500 gig i månaden. Så tidigare prisbilden var ungefär en krona per gigabyte. Vilket motsvarar då i runda slängar 500 kronor i månaden. Och för ett år sedan så kostade en SQL-databas om 50 gig 3,500 kronor. Och så har vi datatrafik lite större nu. 1 terabyte har vi lagt på. Ungefär en krona per gigabyte här också. Vilket innebär att vi för ett år sedan låg på knappt 11 000 kronor. Exakt samma lösning idag. Efter justeringar då på storage och primärt SQL-sidan gör att compute-instanserna, samma prisbild. Där har vi inte justerat någonting. Men SQL ser ni har gått från 3,500 ner till 882 kronor. Storage är nere nu på 85 öre istället för 1 krona per gigabyte ungefär. Så vi har en nedjustering där om drygt 10%. Och det är en hyfsad skillnad, nästan 3,000 kronor i månaden då för motsvarande lösning ner i kostnaden. Tycker man då att det där är komplicerat, och det tror jag inte att ni tycker överhuvudtaget, så kan man ju jämföra med det här då. Om ni ska få fram den faktiska kostnaden på vad en server kostar hemma på kammaren egentligen, så är det så här. Egentligen kan man säga så här att det som de flesta brukar räkna innan man jämför, det är det serverkostnaden plus mjukvarulicensen. Punkt, där stannar man. Det tycker man är totalkostnad för den investering man har i övrigt. Men då behöver man ha i åtanke allt annat runt omkring. Plus hanteringen av servrarna. Det vill säga att någon ska gå och klappa om dem här och så vidare. Steg.se. Känner ni säkert till några av er. Websites där man kan tävla med stegräkning och så vidare. De flyttade från en traditionell on-premise-lösning upp till Azure. De kunde i och med det i stort sett ta bort sin heltidstjänst av en drifttekniker som klappade om saker och ting och tog backuper och allt vad det nu måste vara för någonting hit och dit för att få saker och ting att funka på grund av att de just gick upp i Azure. Så han la i stort sett nästan en hel dags arbete om man tittar på en arbetsdag på att hantera miljön. När de flyttade över till Azure så blev det ungefär 15-20 minuter om dagen som han var inne och tittade. Räknar man in den biten i det här så blir det ju ohyggliga kostnadsaspekter naturligtvis då, i differens mellan de här två. Hur köper vi det här då? Det finns egentligen i praktiken tre sätt att köpa Azure. Klassisk konsumtion. Har du två val. Antingen så betalar du med kreditkort och signar upp dig. Eller så får man ta en något längre process där man kan få en faktura istället. Det vill säga varje månad skickar vi en faktura ner till dig som kund.
Naturligtvis, du är igång med din första deployment och instans där uppe i webblösning eller vad du nu månde ha för någonting uppe i Azure på mindre än 10 minuter. Då är du uppe och snurrar, har din server igång. Egentligen så går det precis lika fort om man tänker sig det vi kallar för subscription. Det vill säga man har en prenumeration. Och det är egentligen paketeringen vi har om 6 månader. Det vill säga man köper en klump. Ser det som ett 6 månaderskort på SL där du kan åka förvisso hur mycket du vill. Det kan du inte göra i det här läget utan du får en klump med resurser som du får nyttja. Men vi delar upp det så att du får en månadskostnad som vi skickar ner. Och sen så har vi då volymlicensdelen som är en form av vad ska vi säga, kontantkort i slutändan. Det vill säga när man oftast då, det här är väl rekommendationen från våran sida, man börjar i initialläget med consumption based, det vill säga betala för det du använder. Kör en liten stund, förstå var du kommer att landa i kostnadsbas. När du väl har insett det, då tecknar du ett stort volymlicensavtal. Och när vi tänker storkunds- eller volymlicensavtal så är det på den här tjänsten. Det här handlar inte om hur stort företaget är. Utan det kan vara ett enmansföretag som tecknar det här avtalet i praktiken. Det handlar om din konsumtion upp i Azure. Anledningen till att man vill veta det där då naturligtvis är ju för att det här avtalet löper över 1 eller 3 år. Och det du gör egentligen att du säger ja, jag vill köpa det här för ett visst belopp kronor. Och när avtalet är slut, om du inte har förbrukat det här, de pengarna vid den tidpunkten, så kommer de att försvinna i praktiken, kan man säga. Då. Skillnaden då på subscriptions med 6 månaders mot storkundsidan eller volymlicensvarianten är att den paketeringen vi har på subscriptions, det vill säga de inkluderar ett visst antal compute-timmar, en viss storlek på databasen och så vidare. Det värdet där i, om man kliver över det under en månad så kommer vi debitera det som överstiger saker och ting. Konsumerar du inte upp det här så försvinner saker och ting. Det vill säga om du har nyttjat hälften av dina timmar du har köpt under en månad på compute så kommer de att försvinna när månaden är slut och så får du samma klump igen månaden därpå. På volymlicenstiden så har, eller sidan så har du hela löpperioden av avtalet på dig att konsumera saker och ting. Vilket gör det att har du fluktuationer på grund av att det blir sommar och semester, ingen använder saker och ting, så försvinner ingenting. Utan det enda som händer är att nej, fakturan som kommer på månadsbasis kommer att vara lägre under sommarmånaderna, men pengarna ligger kvar och så kan du använda dem på hösten istället när folk kommer tillbaka på kontoret eller hur nu tjänsten är uppdelad. Så det finns de varianterna. För att hjälpa er att göra den här uträkningen då, så finns det en väldigt bra webbsajt som ligger där ute. Som har egentligen all den informationen som jag har pratat om nu. Och vi kan börja egentligen titta här borta då. Vi har free trial, 90 dagar, signa upp och så kan du köra egentligen det här. En small VM, du har en gigs databas och så vidare. Inom 90 dagar kan du rulla på och köra då. Och det här är helt utan kostnad, så det går att dunka igång och köra. Och det är det absolut snabbaste sättet att komma igång egentligen då. Sen beroende på hur man har sin relation egentligen till Microsoft så finns det då lite olika paketeringar och erbjudanden. Det vill säga, har man en MSDN-prenumeration antingen via partnernätverket eller att den är köpt för att man är ett företag. Vad i hela friden händer nu då? Så finns det med, och lite beroende på vilken version vi har här då av de här avtalen. Så ser vi här vad man får med på köpet. Och det här är ju naturligtvis för att alla utvecklare som sitter på ett företag ska kunna trycka upp sin egen instans och sitta och labba och så vidare. Då, så att vi tar oss, så att man slipper äta utifrån ett annat perspektiv egentligen. Då. Och här ser vi då transaktioner och databaser och alla olika grejer inne. Då. Men värdet då på årsbasis är ju runt och slänger 25 000 kronor kan man säga om man har en Ultimate av Visual Studio mot vad man kan köra där uppe. Och i hela friden. Så. Det var MSDN. Sen så är ju alla som är partners till Microsoft, oavsett vilken typ av partner man är till Microsoft, så har man ett visst antal timmar i Azure man kan använda för att drifta sin webbsajt eller någonting i den stilen. Då. Men som sagt, vad de MSDN-licenser man får som partner innehåller exakt samma motsvarande som ni såg på den andra då, som man får igenom MSDN. Sen har vi då de här andra möjligheterna till att köpa. Då har vi pay as you go. Vi har de här 6 månadsplanerna. Och de ser i praktiken ut så här då. En som är fokuserad på Windows Azure. Och här blir en hyfsad rabatt.
om 20%. Så har vi en som fokuserar på SQL Azure och en som är på storage. Så lite beroende på vad man vill köpa för någonting eller i behov av, så kan man para ihop de här. Det vill säga, behöver jag SQL Azure ett visst, eller en viss storlek så att säga, då kan jag köpa flera stycken av den här 6 månaders grejen. Det enda som händer är att vi garanterar egentligen inte att de här lever över tiden, utan det här är många gånger kampanjerbjudanden då, som vi har i slutändan. Och pay as you go är naturligtvis den klassiska vanliga att räkna. Till vår hjälp då, för att göra saker och ting då, precis som jag har visat just nu, så finns den här kalkylatorn. Så tänker vi oss här, vi ska räkna ut exakt samma sak som jag hade gjort här, så skulle vi kunna ta då småninstans, 2 stycken. Databas har jag för mig att jag satte 10 gig på. Något sånt där. Blob storage hade jag nog inte mer än första, och sen så tror jag att jag hade 100 med, eller 100 gig. Va? Någonting sånt där. Och det är $237 i månaden enligt den här numera. Då. Vilket motsvarar någonstans där. Vad sa jag? 17,50 för den lösningen. Så det är lite lägre då. Men det här blir naturligtvis baserat på dollarkurser och grejer hit och dit. Skulle vi i det läget börja jobba då med de här 6 månadersplanerna istället, så kan vi spara ytterligare 15% på det här värdet. Den här har ytterligare då funktioner, så tar vi hela så går det att skräddarsy den här lite mer och jobba på en mer finkornig nivå naturligtvis då. Servicebussen och CDN, access control, caching och så vidare med i den här. Så här kan vi snabbt räkna ut vad en totallösning skulle kosta när ni har designat den i slutändan. Då. Så den är viktigt att ta med sig. Den ligger uppe på windowsazure.com. Och så går man in under pricing och sen calculator. Då ska vi se här. Tittar vi då på EOT. Det som är positivt med det, förutom att vi har då hela löptiden på oss att hantera här, är då att man har direkt en rabatt om 20% som ligger i avtalet. Det vill säga priserna åker ner med 20% på compute. Och tjänsterna egentligen då caching, service bus, access control och sånt och databasen. Och så övriga tjänster ner 10%. Är man ett större företag så är det att rekommendera, eller om man är en partner som har många kunder som man egentligen vill hantera Azure åt. För tänker man ett sånt här Enterprise Agreement, så får man då en portal som kallas då för Windows Azure Enterprise Portal. Det som den möjliggör är det här i slutändan. Det vill säga att vi har den stora potten med pengar. Men sen ska vi bygga upp en hierarki under med avdelningar och applikationer eller kunder och applikationer och så vidare. Vilket i slutändan innebär att ni kommer att kunna få ut exakt vad en applikation på en avdelning internt i ett företag kostar. Eller vad en lösning åt en kund kostar. Och så kan de få en finkornig faktura som säger det här är vad du har konsumerat. Och här gör det naturligtvis möjligt att enklare få in lösningar hos kunden på det här viset. Och mellanskäret om 20% tillfaller naturligtvis den som har tecknat i det här läget, det här avtalet. Så är ni till exempel en partner som vill drifta en massa webblösningar åt era kunder, så skulle ni kunna teckna ett större avtal, ha 20% mellanskär på egentligen driftsidan och sen hantera det här åt dem och då ytterligare lägga på egentligen konsulttjänsten, vi övervakar era tjänster. Slutligen tänkte jag komma in lite på vad vi har lärt oss på Microsoft. För Microsoft IT, det vill säga vår interna IT-avdelning som både utvecklar applikationer och förvaltar och övervakar. De har börjat en transformering av sin IT ganska radikalt från och ut. Eller så att säga, se över sin infrastruktur kan man väl minst sagt säga. Då. Vi är väldigt duktiga internt på Microsoft att just egentligen dogfooda, det vill säga äta vår egen hundmat, provköra alltihopa då. Och de har summerat ihop från att de började för 2,5 år sedan att transformera vår interna IT in i Azure. Vad har de lärt sig för någonting då? Ja, konceptuellt sett så är tröskeln, det svåraste är att förstå egentligen de olika byggstenarna, hur man ska hantera dem. Det är där som den största biten ligger initialt då. Har man tagit sig förbi den så är det ju inget konstigt. Det är samma teknik, det är samma .NET-kod, samma POP-kod, vad det nu är för någonting du bygger. Så rent utvecklarmässigt, den kod du skriver är ingen skillnad. Skillnaden ligger i arkitekturen och hur du bör tänka. Skalningsfaktorerna anser man har varit en dröm. Och vi använder det sjukt mycket internt. Ett av våra system som vi har internt är att på Microsoft så på årsbasis så sätter vi upp egentligen mål för vad vi ska göra kommande 12 månader.
När 6 månader har gått så har vi en halvårsavstämning och sen så har man en slutavstämning. Och på Microsoft så är det som så att den här lösningen är ju ingen in och titta på egentligen då typ 364 av 365 dagar om året, eller 363 kanske. Man är inne 2 gånger om året. Dels när man ska göra sin halvårsavstämning och sen när man ska göra sin slutrapport. Så när 90 000 pers går in, ja, då behöver vi ganska mycket kräm för att de här ska kunna köra lösningen. Men sen resten av dagarna behövs i praktiken knappt någon instans alls att snurra igång. Och det är det som de gillar ohyggligt mycket. Då. Annan fördel som de har sett är ju det här med konsistensen. Det vill säga att du vet att så fort du spinner upp en instans så är den alltid 100% identisk med alla andra instanser i lösningen. Och det går ju då från både utveckling, test över till produktion. Det är aldrig en fråga om hur i hela friden har vi konfat IIS:en på den här servern. Ja, vi vet att grundinställningen som vi gjorde första gången via skript i PowerShell eller hur vi nu valde att lösa det, det kommer alltid se identiskt ut i slutändan på alla instanser som går upp, oavsett när i tiden. Vilket naturligtvis för deras del har inneburit väldigt mycket mindre felsökande sätt utifrån när jag deployar en lösning, så slapp jag helt plötsligt fundera på, finns det en risk för att vi glömde få med oss någon konfiguration överhuvudtaget? Och sen så tyckte de att den höll vad den lovar då. Så tittar man på besparingarna som de har gjort, eller vi har gjort internt på Microsoft, så sett utifrån att jobba med applikationer och så vidare, så har de räknat fram att alla interna applikationer som är framtagna då, så har totalkostnaden sjunkit med 11% i runda slängar. Tittar vi på det här med licenser och hårdvara och så vidare, det vill säga den kostnaden för att hålla datacentern igång, så har ytterligare 10% gått ner. Men sen ytterligare då, framförallt på supportsidan, vilket är ohyggligt intressant att det blir så pass mycket då, sett utifrån att klappa om och så vidare. Då. Så erfarenheterna internt från Microsoft är att vi har sänkt våran kostnad egentligen för interna applikationer och drift med ungefär 30% de senaste 2 åren. Och tänker man sig ett företag med 90 000 anställda så blir det här rätt mycket pengar i slutändan. Det går inte att komma ifrån. Så det här är fantastiskt kul att se att vi själva lyckas använda det här på ett sådant positivt sätt. Då. Och det vi gör är egentligen så här. Så här ser lösningen ut. Ohyggligt enkel i slutändan. Det här är vad vi gör för någonting. Vi har i praktiken massa saker deployade upp i molnet. Vi har satt i praktiken då en massa begränsningar sett utifrån IP-nummer som kan anropa ut och in. Det vill säga genom brandväggarna till vår on-premise-infrastruktur så har vi i det här läget jobbat då med Azure Connect, vilket skapar en VPN-tunnel i praktiken mellan instanser i Azure och det som ligger på insidan. Det vill säga vi har utökat vårt interna nätverk med Azure. Det kan ni också göra. Tekniken finns där ute. Vi har tagit vårt interna Active Directory, exponerat ut det på internet via Active Directory Federation Services och bundit ihop det då med Access Control Service. Det vill säga Access Control Service är ihopkopplad med proxyn mot vårt interna AD. Det innebär att oavsett tjänsterna som ligger här utanför, alla som vi har valt att jobba med federerade identiteter fungerar med single sign-on i praktiken. Så när jag surfar in, kan jag göra så här. Vi tar den här och så tittar vi. Varför funkar inte internet nu då? Vi gör så här. Det här brukar vara snabb. Ska vi se var vi landar någonstans. Ja, den får stå och tugga på där. Om den inte kommer tillbaks. Så, det blir jättebra. Vi provar en gång till. Nej. Då skippar vi den. Det var där vi skulle vara. Det vi har gjort i alla fall är som sagt att lösningarna då, som vi kör väldigt många gånger, är att här inne står SQL-delen i många lägen. Och lösningen som vi ska visa var egentligen då en webbapplikation av ASP.NET som ligger här uppe. Men det var väl... Ursäkta. Webblösningen ligger här. När jag surfar in på den, oberoende var jag är någonstans, det vill säga är jag här i den här lokalen just nu, så kommer det, när jag kommer hit, inse att okej, du är en del av vår domän.
tunnar den via i praktiken access control service ner mot proxyn och dubbelkolla saker och ting så att tokens överensstämmer. När det är OK så kommer den här applikationen släppa in mig. Baserat på mina credentials gå ner i databasen internt, hämta upp informationen som jag har rättigheter att se och så vidare, presentera den i webbappen och så trycka tillbaka det till min browser. Vilket är naturligtvis en tjusning. Sen jobbar vi med servicebussen i slutändan då mot en massa tredjepartner som vi kopplar ihop oss med i det här läget också. Då. Allting för att göra det mycket enklare att få upp infrastrukturen. Ja. Det är lite beroende på vilken applikation det är, men många gånger så är det ju, man kan säga så här, vi kör ju vissa ekonomisystem internt. Och för att de som jobbar med ekonomisystemen primärt ska kunna få väldigt bra responstider så står saker och ting internt på nätverket. Därför att jag, när jag surfar in och tittar på min tidrapportering och så vidare så tar det en halv sekund extra eller vad det nu månde bli för ledtider på att man går och tunnar saker och ting genom VPN-tunnar och så vidare. Så spelar inte det så stor roll för mig, men för den som sitter på ekonomiavdelningen så är det ohyggligt viktigt. Sen finns det legala aspekter också naturligtvis som man får ta hänsyn till ibland, att det finns en anledning till att man behöver jobba då. Och där kommer ju den här caching-delen in i bilden, det vill säga att jobba med Windows Azure caching. Det vill säga, för att lösa legala aspekter så kanske det är som så att man har sin webbapplikation eller sin tjänst upp i Azure som snurrar. Man temporärlagrar data i praktiken i Azure caching, man håller egentligen allt den fysiska datalagen så att säga på en fysisk server hos en partner eller inne på kammaren. Och det är lite så som vi resonerar. Sen så får vi se vad vi gör över tiden. Det är inte alls omöjligt att det där kommer att flytta ut i slutändan. Har ni ytterligare frågor, funderingar, någonting sånt så får ni hemskt gärna ta kontakt med mig efteråt. André Henriksson @microsoft.com eller telefonnumret som syns där. Fler frågor? Där. Just det. Frågan var egentligen elasticiteten med kärnor och storleken på instanser, huruvida de kan automatiseras så att säga. Svaret är ja på frågan. Vi har lagt ut ramverk på CodePlex. De ligger inte inbyggda i plattformen idag så att du bara kan gå in i webbportalen och bestämma saker och ting. Så långt har vi inte kommit ännu. Det kommer säkert att komma den typen av funktionalitet. Men vi har idag färdiga CodePlex-projekt som ligger och instrumenterar till exempel en instans och ser att nu CPU över 90%, nu behöver vi göra någonting upp med en ny instans vid sidan om och så vidare. Nu har den legat ner under 10% i över 5 minuter. Nu plockar vi ner den och så vidare. Så vi har färdig kod som du kan använda för att själv se till att det automatiseras. Då. Absolut. Ytterligare frågor? Där. Ja, du får elasticiteten sett utifrån det, men du har ju, om vi säger att du jobbar med mycket beräkningar och så vidare, så finns det ju definitivt lägen att du behöver fler kärnor eller mer minne och så vidare. Då. Så det är ju extremt behovsanpassat, men för den enklare webblösningen så skulle jag nog säga att det är väldigt sällan du behöver en extra large. Då. Men det där är ju en sanning med modifikation naturligtvis, och här är ju tillbaka till att testa, då, för det kan ju innebära naturligtvis att 8 stycken small i praktiken inte levererar exakt lika hög prestanda så att säga i slutändan i antalet samtidiga användare som en Excel kan göra på grund av någon anledning i din kod som gör att de där coresen och det utökade primärminnet gör att du får en snabbare throughput. Så man får inte ta det där som en fullständig sanning, men designprincipen är om möjligt håll nere saker och ting på så små instanser som möjligt och ha flera. Du ska skala ut och in hellre än att skala upp. Då. Men man måste passa sig, man måste testa i varje unikt fall. Så är det. Fler frågor? Där. Vi har det inte inbyggt i systemet idag, men jag har sett koder ute som gör det möjligt för dig egentligen att få till den funktionaliteten. Ja. Just det.
Både ja och nej skulle jag vilja säga. Grundprincipen, för om vi tittar på de flesta lösningar vi har sett idag så jobbar man inte så hyggligt mycket med elasticiteten. Och att styra antalet instanser är ju väldigt enkelt. Det som är den svåra biten är väl i praktiken egentligen bandbreddsbiten. Det vill säga om du får en enorm peak av användare, hur hanterar vi de delarna? Det är där man har en utmaning egentligen. Men jag vet att vi jobbar på det du efterfrågar just nu sett utifrån att kunna sätta massa thresholds i interfacet egentligen. När i tiden de släpps törs jag inte svara på tyvärr. Fler frågor? Där. Backup to tape. Den har vi inte som en tjänst inbyggd i Azure idag, utan vi har ju de här tre kopiorna av ditt data som ligger där uppe. Men sen så behöver du en annan backup så att säga, då får du hantera den själv egentligen. Då. Men det många gör, om vi tittar på SQL Azure, så vill man ha en backup som ligger vid sidan om, helt fristående från SQL-infrastrukturen, så finns det färdig funktionalitet egentligen för att ta ut en kopia av databasen och lägga i Azure Storage. Att du har en fysisk kopia vid sidan om som du kan göra i praktiken och restore på. Så det går ju att kombinera molntjänsterna, men det finns nog lägen där du kanske ska ta hem den där och lägga på en riktig tape vid sidan om. Då. Absolut. Men det har vi idag inte själva så att vi kan säga här är din tape, varsågod. Nu kan du installera den var du vill. Någon mer fråga? Annars avrundar vi där. Tack för mig. Nu är det keynote, klockan 20:30. Så nu har ni 22 minuter på att springa dit. Tack och bock.